Till slut så ser jag en pickup som jag känner igen och mycket riktigt, där kommer min amerikanska kollega tillsammans med Dima och säger att men det här var total fuck up. Jag var bara intryckt i en skåpbil, det var helt kolsvart där inne, det var trångt som fan. Jag insåg att det här är inte bilen som jag kom med. Det som hände är att han hoppade in i fel buss. Så han åkte ut i frontlinjen, vart beskjuten med artilleri i 2 timmar och kom tillbaka. Det var ju bra, för då kan han berätta lite grann hur det såg ut, därför att det var ju precis dit vi skulle. Min story börjar ju egentligen när kriget började. Jag följde ju självklart krigsutvecklingen på tv som alla och hela världen gjorde. Jag ville göra någonting mer. Första tanken var ju självklart på att åka ner militärt då. Strida, instruera. Jag hade väl inte riktigt klart för mig vad jag ville göra. När jag väl hade bestämt mig så tog jag kontakt med den ukrainska legionen. Och jag varit kontaktad också, en person därifrån, förstås en före detta militär, svensk militär. Man började planera, man ville sätta in mig då i det svenska kompaniet. Tanken var att jag skulle sitta ganska högt där. Det är alltså i någon form av kompaniledning. Och det såg jag ifrån mig för att jag tyckte att jag var inte tillräckligt kompetent för att kunna vara med och leda ett svenskt kompani i strid. Och det skulle vara ett svenskt kompani då. Däremot så sa jag som plutonchef, ställföreträdande plutonchef, det tar jag gärna på mig. Då bestämde han det att då skulle jag ta kontakt med en kille som är numera ganska känd, som heter Kristoffer Forsbäck. Så jag kontaktade honom och efter ett kortare samtal så tyckte han att jag har en högre befattning inom Försvarsmakten, eller hur han uttryckte det, så att han tyckte att jag skulle vara plutonchef och han skulle vara ställföreträdande. Jag sa att vi leder plutonen tillsammans och gör så gott vi kan. Sen var det ju en annan utveckling på det här, det hände ju ingenting. Det hann bli april och jag insåg, och det gjorde även Kristoffer, att det blir nog inte så mycket av den här svenska kompaniet. Och en annan kamrat till mig här i Sverige hade kontakt med en person i Ukraina. Jag har lösning på ditt problem och mitt problem var ju självklart att jag har ett välfungerande liv här hemma i Sverige. Det vill säga att jag har en hyra att betala och vissa fasta kostnader. Legionen på den tiden betalade $400 i månaden. Och det blir ju svårt att klara sig på om man nu lever i Sverige. Plus att man behöver kanske lite pengar även där nere. Då hade han tagit fram då en sponsor, en ukrainer, som kunde betala då i alla fall $1000 i månaden. Och då tänkte jag tar chansen och så åker jag ner. Jag bilade ner, jag hade fått en bil, en pickup som skulle levereras till ett förband där nere, alltså som skulle doneras. Och den bilen var packad med rullstolar, annan utrustning då som hade donerats. På den tiden hade jag ingenting med några donationer som helst att göra, utan jag agerade som chaufför eftersom jag ändå skulle ner. Jag kom då till Kiev och mötte upp Kristoffer Forsbäck där och det var ett gäng instruktörer som bodde i en villa. Jag inväntade på en militärtransport som skulle ta mig då till Charkiv bataljon, 228 Charkiv-bataljonen närmare bestämt. De låg i strid sedan, de har ju även varit med och fritagit Charkiv från rysk ockupation då. Och redan 2 dagar senare så kom det en biltransport och en av killarna som var med och hämtade mig, han var drönarpilot. Han heter Dima, idag är vi jättegoda vänner. Så att vi åkte österut mot Charkiv och vart inkvarterade, vi kom dit på natten, vart inkvarterade. Dagen efter så vart vi upphämtade, förda till staben på 228 Charkiv-bataljonen, underrättelse, för det var där vi föll under alla instruktörer, för att det var det som var mitt jobb, jag skulle instruera. Den morgonen så förändrades allting väldigt snabbt, därför att efter ett kortare radiosamtal som vår underrättelsechef hade med någon, så ställde han en fråga:
Har ni möjlighet att instruera? Så att jag svarade självklart att ja, det är därför vi är här. Och då tänkte jag, ja, det här kommer väl fungera som det gör i Försvarsmakten på ett eller annat sätt. Vi skriver en övningsplan. Vi överlämnar övningsplanen till vårt närmaste befäl. Den ska godkännas, säkerhetsanalys ska göras etc. Och därefter så kör vi igång. Så att jag sa ja, vi behöver ju självklart lite förberedelse och vi behöver veta vad vi ska instruera i. Ja, ni ska instruera i försåtsminering. Kan ni göra det inom en kvart, 20 minuter? Då hade jag faktiskt jag hade en amerikansk kollega med mig där. Så att vi tittade på varann. Ja, men vi grejer det, sa vi. Direkt efter att vi har sagt ja till det här, då säger han, ja, och sen hur många magasin var vill ni ha för att ni ska följa med de ni instruerar och ta en by utanför Charkiv. Och då förstod jag att det här handlar inte bara om att instruera. Vi ska vara med i ett stormanfall av en by utanför Charkiv. Du kan tänka dig själv när du har suttit i en soffa i Sverige, följt kriget, tycker att det är för jävligt och bestämt dig liksom ta steget att åka ner dit. Och därefter få reda på att just nu så är det inte bara att instruera. Ni ska först instruera, därefter ska ni ut i strid. Ja, man hade hamsterpuls, kan jag säga. Men samtidigt så förstod jag liksom, ja, lite grann att ja, trots allt så är det det vi är här för. Vi gör ju det, vi ska ju tjänstgöra på förbandet. Vi hade inte en specifik uppgift på förbandet. Så vi började banda eller fylla på magasin. Vi fick ut vapen och så vidare. Vi fick även ut ukrainska uniformer. Så begav vi oss till då jag tror att det är en teater eller motsvarande. Där inne så fanns det jättemycket militärer förstås, soldater. Vi leddes igenom folkmassan, skulle jag nästan vilja påstå. Jag uppskattar till ungefär över 200 man som var inne i lokalen. Och till slut så efter vi hade kommit igenom den här stora folkklungan där, så var det ett högre befäl som kom fram till mig och frågade, ja, det är ni som är minröjare, sappers? Och jag och min kamrat tittade på varandra och sa, nej, det är vi inte. Och han såg väldigt bekymrad ut. Jaha, men det har varit ett missförstånd kanske. Men kan ni någonting om försvarsmineringar? Ja, absolut, det kan vi. Okej. Då får ni gå igenom här vad våra soldater ska tänka på när de framrycker i ett tidigare ockuperat område i samband med ett anfall. Och i en U-formation så ser jag ungefär ett kompani. Svensk kompani motsvarar ish 170 man. Efterhand så fick jag reda på att det var ett ukrainskt motsvarighet i kompani, det vill säga en rota. Och en rota motsvarar ungefär 110 soldater. Alla har täckt ansikte, de har hjälm på, de har sina automatkarabiner hängande, de har handgranater fastsatta i deras plate carriers. Det står kulsprutor på golvet som är skarpladdade, allting förstås. Pansarskott etc. Och jag förstod ju att de här grabbarna, de är klara att storma. Och som jag nämnde det tidigare, det var ju bara för några dagar sedan som jag satt i soffan och tittade på det här på tv. Helt plötsligt så står jag där, ska hålla en genomgång och därefter så ska vi ut i strid. Samtidigt som flyglarm skjuter utomhus. Och i samband med att visa hur en försåtsminering med en handgranat kunde gå till, så behövde vi självklart en handgranat. Och då klickade jag ur mig, är det någon som har en handgranat på sig som jag kunde få låna? Det var knäpptyst, folk tittade på varann. Jag insåg snabbt hur idiotisk frågan var. Jag har framför mig nästan ett helt kompani som ska ut i strid och jag ställer fråga ifall det är någon som har en handgranat på sig, som ingår ju till den normala utrustningen. Så sa jag det, skit i det, skicka en handgranat hit. Jag ville bara kolla så att ni är väl utrustade för strid. Och då började alla skratta. Och jag fick ungefär som tennisbollar rullande längs backen
en 7-8 handgranater som jag fick ta emot. Det är väl den dummaste kommentar jag någonsin klickt ur mig under mina alla månader som jag instruerat i Ukraina. Så vart det här avblåst på grund av att artilleribeskjutning var för stark. Vi fick också informationen att det här anfallet ska ske imorgon bitti istället. Vi fick informationen att vi kommer bli upphämtade på morgonen och då kör vi. Och på riktigt så gjorde det faktiskt skillnad, för att när vi vart hämtade dagen därefter så vi visste vad vi skulle göra. Det var inte en sån här chockmeddelande man fick liksom, att nu ska ni göra det här. Utan vi visste precis vad det handlar om. Vi visste att vi kommer åka i pick-upper. Vi visste att vi är helt oskyddade från ryska attackhelikoptrar som härjade ganska fritt i frontlinjen. Ryssarna på den tiden ägde definitivt luftrum. Vi lämnade sista checkpointen. Det var väldigt varmt, kommer jag ihåg. Vi hade rutorna lite nedvevade, det fanns ingen AC i bilen. Jag hade min hund med mig. Hade jag vetat vad vi skulle göra så skulle jag inte haft hund med mig kanske. Han har spridit mycket glädje hos trupp. Alla frågar efter honom när han kommer. Vad är det? När vi hade åkt ett tag, vi åkte ganska snabbt. Alltså hela terrängen förändrades. Alltså det var grått, det var svart på grund av explosioner som har ägt rum där tidigare. Vi åkte igenom en liten by, söndersprängda fordon, sönderfallna hus, och ljuden från frontlinjen börjar bli starkare och starkare. Det vill säga artilleriljud, både utgående och inkommande. Och då försvann ju den här stridslusten väldigt snabbt. Den här känslan som vi hade att ja, nu kör vi, nu gäller det. Jag kände mig väldigt liten, men det fanns inget återvändo. Även om jag skulle vilja ångra mig så fanns det inget återvändo. Den här resan varade säkert i 20 minuter, men för mig så kändes den i all evighet. Den tog aldrig slut. Jag började tänka på min yngsta son, jag började tänka på mina äldre söner, jag började tänka på mitt barnbarn. Och så började jag tänka på, fan kommer hända om jag dör? Och det är en sån här grej som man aldrig någonsin ska tänka på när man känner sig hotad till livet. Därför att det är en sån här spiral som får en att gå ner mentalt. Och det visste jag. Och i och med det att jag tänkte, nej, nu måste jag fokusera på uppgiften. Då försvann det här. Tro eller ej, det är ungefär så här. Så var det borta. Jag fokuserade på uppgiften, jag började titta upp mot himlen, lyssna efter helikopterljud. Jag tittade på fordonen framför, tittade på fordonen bakåt. Jag började tänka militärt, håller vi avstånden och så vidare och så vidare. Och vi kommer fram till då det de menar second line of defense. När vi kommer väl fram dit så skriker ett befäl som finns redan där på plats. Ut ur fordonet. Jag greppar tag i handtaget på bildörren och ska öppna det. Det händer ingenting. Jag tar tag i dörrhandtaget en gång till, försöker öppna. Och då känner jag att jag har dörrhandtaget i handen. Det som antagligen hände, det är att man hade barnspärren på. Det skulle aldrig hända i svenska försvarsmakten, hoppas jag. Jag hade så mycket styrka som jag inte kontrollerade på grund av adrenalinpåslaget. Så att jag bröt av dörrhandtaget. Självklart så kom jag inte ut ur bilen. Och då skriker jag till min kamrat som satt i framsätet. Att släpp ut mig för fan. På ett eller annat sätt så måste jag ha visat honom min hand. Samtidigt som jag skrikit. Så att han springer runt, öppnar dörren och vi hoppar ut. Och sen lägger oss vid sidan. Alltså vi befann oss vid en korsning. Alltså en vägkorsning. Vägen som leder rakt in i Ryssland. Så vi kastar oss på backen. Och därefter så skriker samma befäl in i bilarna tillbaka till Kharkiv. Så vi hoppar in i bilarna och drar därifrån så fort det bara går. Anledningen till det var att en bil var sönderskjuten av en attackhelikopter innan vi hade kommit fram. Så att 2 soldater stupade.
Och man visste att den här helikoptern fortfarande var i luften och det fanns risk att flera fordon skulle gå åt. Och är det någonting som man hade det har man fortfarande väldigt ont om, så är det fordon. Därav orden att alla som kom med fordon skulle ta fordonen och åka tillbaka till Charkiv. Jag kände en lättnad, för jag förstod att jag är på väg bort från faran, vad det nu än var för någonting. Men jag upptäcker snabbt att jag saknar min kamrat. Alltså min instruktörskamrat som satt i framsätet bara för 30 sekunder sedan. Sen till slut så skriker jag: stanna bilen. Ja, men vi har fått order, jag skiter i det, stanna bilen. Märker du inte att vi saknar en person? Han har inte ens upptäckt att vi saknar en person. Han stannar bilen och han säger: ja, de kommer skjuta mig om jag har tappat bort en instruktör vid fronten. Självklart så menar han inte att de skulle göra det fysiskt, utan han menar på att det här får inte hända. Nej, och då svarar jag lite snabbt att ja, och blir inte du skjuten av dem så blir du skjuten av mig om inte vi hittar honom. Och så skrattar vi lite grann. Jag sa: vi åker tillbaka till samma ställe vi var på. Så att vi vänder och åker tillbaka. Vi blir inte beskjutna av artilleri, men den lilla by vid korsningen blir beskjuten. Vi träffar på ett gäng motsvarighet till jägarsoldater. De tyckte det var jätteintressant och jättekul att träffa utlänningar. Och de sa: följ med oss medan ni väntar. Vi ska gå igenom ett par hus. Alltså försäkra oss om att det inte finns några eftersläntar ryska soldater, för att de har ju pressat ryssarna bakåt. Och det som stod näst på tur, det var i den här byn vi skulle frita dem. Jag drog mantelrörelse och sen så delade vi upp oss i 2 stycken omgångar. Och så gjorde vi på motsvarande 20-30 minuter ett genomsök av de villorna som fanns där. Inget märkvärdigt, det hände ingenting. Till slut så ser jag en pickup som jag kände igen, och mycket riktigt, där kommer min amerikanske kollega tillsammans med Dima och säger att men det här var total fuck up. Jag var bara intryckt i en skåpbil, det var helt kolsvart där inne, det var trångt som fan. Jag insåg att det här är inte bilen som jag kom med. Det som hände är att han hoppade in i fel buss. Så han åkte ut i frontlinjen, vart beskjuten med artilleri i 2 timmar och kom tillbaka. Det var ju bra, för då kan han ju berätta lite grann hur det såg ut, därför att det var ju precis dit vi skulle. Så att när de kom så hoppade jag in i samma pickup, så att jag lämnade min polska chaufför. Jag tog med hund och så hoppade vi in i Dimas pickup och så åkte vi ut i frontlinjen. Jag gick runt, hälsade på soldaterna, försökte få någon form av ordning. Tyvärr, debriefing är ju inte någonting som är så här en stark sida på ukrainska förband. Då var det i alla fall så för det här anfallet att det var lite mera okej, fienden i den riktningen, vi inväntar order på den här platsen och sen är det hurra och så springer vi och stormar. När jag insåg det så var jag lite mörkrädd. Jag tänkte, alltså det krävs 4 kulsprutor, 4 PKM eller motsvarande. Sen kommer de meja ner oss på öppna fältet. För att jag såg med kikare hur det såg ut. Jag såg ju huvudet på ryska soldater. Alltså, det här kommer inte bli något bra anfall. Och vi fick inte ens veta vilka soldater som tillhörde plutonen som vi skulle leda i 2 tropper. Nu så här i efterhand så tycker jag att vi borde ha stått på oss och säga, men bryt, det här funkar inte. Man är inte så uppkäftig, åtminstone inte första dagarna. Så vi låg där i en sänka. Alltså det fanns inga skyttegravar, det fanns inga bunkrar, det fanns ingenting. Det var alltså en skogsparti. Många tror ju att man kan tillämpa den här svenska striden nere i Ukraina, vid östfronten och så vidare på ett bra sätt. Man kan maskera sig mot drönare, skogen skyddar den döljer den. Men så ser det inte ut där. Det är öppna stepp. Skogsparti, då pratar vi kanske på bredden 70 meter, 50 meter och sen så är det typ 400 meter långt. Det är det skog som finns. Och sen är det öppna fält. Och det är väldigt svårt att gömma sig på öppna fält, speciellt när drönare flaxar överallt. Man kan ju inte välja sin terräng alla gånger, utan nu var vi där. Vi skulle agera så småningom när anfallsordern kom. Innan den kom, då brakade helvete loss.
Då hade ju ryska drönare upptäckt oss och det började hagla 152 mm granater. Eller nu vad de nu sköt med. Det var inte läge att ringa över till andra sidan och fråga. Det var verkligen helvete på jorden. Och då för andra gången så började den här dödsångesten komma. Men jag hade förstått, okej, så här agerar jag, eller så här ska jag tänka, och jag börjar tänka på arbetsuppgiften. I och med att det här släpper, då börjar jag märka att jag har inte ett tunnelseende längre. Det vill säga att jag har bara fokus på mig själv. Hur ligger jag? Är jag skyddad? Ligger jag nedanför den här svackan liksom? Jag börjar titta på vem har jag bredvid mig? Vem har jag så småningom? Vem har jag runt omkring mig? Och till slut, var befinner sig mina soldater? Finns det sårade? Är det någon som skriker? Och så vidare och så vidare. Och det första jag upptäckte är att det var en kille som låg precis bredvid mig, ungefär en halv meter ifrån mig. Och han låg alldeles för högt. Han låg med huvudet ovanför svackan. Vilket innebär att skulle en granat slå ner 5-10 meter längre bort, då kommer han bli huvudlös. Jag greppade tag i hans stridssele, drog ner honom. Och han vände sitt ansikte mot mig. Och han tittade inte på mig, han tittade genom mig. Jag uppskattar att killen var 18-19 år gammal. Totalt skräckslagen. Jag ska inte säga att inte jag var det, men jag börjar få koll på läget i alla fall. Jag försöker förklara för honom att du ligger för högt, du måste lägga ner. Han svarar inte på tilltal, han bara ligger där. Och jag förstod att han var i chock. Och då fick jag lite sånt där bakslag, för att när jag tittade på honom så påminner han mig om min mellangrabb. Och då kände jag liksom att den här obehagliga känslan började komma tillbaka. Ångesten helt enkelt. Men jag kunde hantera det i alla fall. Och det här hände, allt det där hände i loppet av några sekunder. Vi upprepade kommando, incoming, take cover och så vidare och så vidare. Men det var en granat som fick mig återigen att tänka, nu jävlar är det kört. Och jag hörde det här visslande ljudet. Och jag hör min amerikanska kollega säga Chris incoming, take cover. Och du vet, alla ligger ju, slickar ju gräsmattan. Och jag hör det här visslande ljudet komma närmare. Så jag tänkte, nu smäller det. Och mycket riktigt, det small bakom oss. Det fanns en liten grusväg bakom oss, det var den vägen vi kom fram på. Så minns jag, så uppfattar jag det som det att jag lyfte nästan 1 decimeter från backen efter jordskalvet när granaten slog ner. Det var nära in på att när jag hörde nästa visslande ljud som kom betydligt mycket längre bort, det är att jag ville hålla mig i grässtråna för att inte flyga upp för högt och bli träffad. Så jävla löjligt var det. Svårt att bedöma tiden, men jag skulle tippa någonstans mellan 1 till 2 timmar. Under artilleribeskjutning. Det var definitivt bland de värsta upplevelserna som jag har varit med om i hela mitt liv. Det finns ett talesätt att säga att man vänjer sig med det mesta. Och tro det eller ej, men vi vande oss. Alltså, vi låg där. Och man var mer och mer närvarande. Man var mer och mer liksom direkt efter granaten slog ner så stack man upp huvudet, tittade. Hur ser det ut för de andra kamraterna som ligger i närheten och så vidare. Vi hörde inga skrik, vi hörde ingen som ropade på hjälp, på medic eller så. Så att jag kände, fan, det här kommer vi greja. Och jag förstod att efter artilleribeskjutningen, då är det dags, eller kanske till och med under artilleribeskjutningen, då är det dags för oss att börja framrycka, anfalla helt enkelt. Jag hade hela tiden koll på mitt vapen, jag hade gjort mantelrörelse, jag hade kula i loppet, jag kollade sig hela tiden så att vapnet var säkrat, så att det inte händer olyckor. Det är sån här, insåg jag sen att det är en sån här, vad ska man säga, arbetsskada från Försvarsmakten. Säkerheten först. Sen insåg jag att absolut, säkerheten först, men det finns många andra saker som är betydligt mycket farligare där man befinner sig.